Ja, men alltså det är så äckligt att hålla på. Jag har avlopp. Karvar inte så mycket nu. Mitt namn är Rosanna. Jag är 25 år gammal och bor i Stockholm. Jag ska i den här programserien ta reda på hur det är att arbeta på Securitas. Vilka olika yrken finns på Securitas? Vilka är det som jobbar där och vilka utmaningar möter de i sin vardag? Häng med mig och lär känna människorna bakom uniformen. Hallå! Här är jag på en motorcykel. Det är inte det här jag ska göra idag. Utan vi ska till huvudkontoret nu och ska få träffa en kolmontör. Nu kör vi! Där står han. Vad långt bort det står! Hej, hey. Rosanna. Toffe. Trevligt. Vad kan jag förvänta mig av de här dagarna? Ja, du kan förvänta dig avlopp. Du kan förvänta dig elfel, fasfel. Och så kommer jag inte ihåg vad du kan förvänta dig. Det kan bli vad som helst. Ja, det är jouren. Du har lite bekymmer med ditt avlopp. Stämmer det? Ja, exakt. Är du hemma nu? Ja. Är du hemma? Oj, alldeles rätt om 5 minuter kan jag vara hemma. Ja, men det är lysande. För vi har ungefär 12-15 minuter fram till din adress. Ja, men då möter där. Det är inte. Ja, kanon. Bra, bra. Tack. Hej. Jag hoppas vi att ni kan lösa det. Ja. Vad är en jourmontör? En jourmontör är en drifttekniker, fastighetstekniker med väldigt bred kunskap. Gärna också med specialkompetens som el, VVS. Okej, okay. Det är mycket man ska kunna alltså. Tjena, från jouren! Hallå! Hej, kom in. Får vi kika vad vi kan hitta här. Vad är det som har hänt? Det var stopp i när jag skulle diska så bara... kom det upp allt vatten. Ja, då steg det. Ja. Hur länge sedan var du märkte det? Idag då, ja. Så att, försökte jag göra rent själva, men det gick inte. Så nej. Att, nej. Mm. Nu har vi märkt att det är liksom, stopp. Då sätter vi igång. Ja. Mitt förslag är att vi monterar ner hela vattenlåset då. Mm. Och rensar direkt med spolslangen rakt ner i avloppet. Mm. Så... Vad är det? Är det motorn ner där? Som... I den öppnen här, va? Här någonstans kommer det ingen vart. Titta, nu är det. Det var stopp. Det var det. Ja, du ser. Det spolar vi. Nu kommer det bakvägen då. Det där vill vi... Ja, ja, okej. Okay. Mm. Fan, vad var det där såg äckligt ut? Inkomster och utgifter, som jag brukar säga. Har du några teorier på vad den där svarta svarga med? Inte min mat hoppas jag, men det måste ju vara år av förfallet. Ja, disk med rester och jag vet inte. Tala om slangen, vem som bestämmer. Och ner då. Men du är nöjd med våra lärjungar? Ja, verkligen. Ja, bra. Det gjorde vi bra. Tack snälla. Har du varit med om någonting äckligt på jobbet? Ja, det äckliga vi träffar på, det är det som kommer upp ur golvbrunnar och toaletter när vi är på avloppsstopp. Och du vet ju väl själv, du har väl varit med och plockat upp ett och annat ur en toalett. Ja! Det
Det luktar spännande. Vad menar du? Vill jag ska prata klarspråk med dig? Det ligger en kondom där nere. Jaha, jag ser den till och med nu. Så, hur ska vi lösa det här då? Får vi ta bort den? Eller ska jag sätta mig en gräns i den här toan nu eller? Jag ska få upp. Jag håller på att lirka det här nu. Jag känner att jag vill hålla min mun stängd nu bara. Jag vill inte prata så mycket. Ja, men alltså det är så äckligt att hålla på. Jag vill ha. Karol så mycket nu. Okej, då var vi klar. Hur tycker du att jag har skött mig? Jag tyckte att det gick alldeles utmärkt. Det var ju första gången, så jag kunde inte ha gjort det bättre. Underbart. Men låt bli för f***an och spola ner kondomer och tamponger och sådär jävla f***. Det är inte kul. Vad är mardrömsuppdraget att åka på? Ja, det skulle till exempel kunna vara att processkylan har slutat fungera till något av de stora bankpalatsen. Och kylfirmerna är ju på andra uppdrag. Mm. Jag ser ju framför mig att det är typ en pool med avloppsvatten som de måste gå i. Inte det obehagligt? Jo, men det är... det får ju inte så stora konsekvenser. Men om en datahall blir för varm och inte kan fungera i en bank till exempel. För att jobba som fastighetstekniker så måste du vara lite av en uppfinnarjocke. Gilla att klura ut lösningar på knepiga problem och motiveras av att lära dig någonting nytt varje dag. Man måste vara uthållig och inte ge upp i svåra situationer. Ofta finns det ingen manual och ingen att ringa och fråga. Det som gör yrket speciellt är att man förutom att vara händig också måste vara lite av en människokännare. Även om många är glada för att få hjälp så finns det också de som tar ut sin frustration på de som kommer för att hjälpa. Uffe och hans kollegor åker ut för att lösa situationer som är stressande för hyresgästerna. Paniken ligger nära till hands när det forsar ut vatten på parkettgolvet eller när strömmen går mitt i vintern. Det kan inte ha undgått någon att jag inte är så förtjust i mörker eller spöken. Men jag tror att stopp i toaletter kan trumpa den fobin. Jag har stor respekt för de som tar sig an de här problemen utan att rynka på näsan eller få kvällningar. Och lyssna på en som har fått se konsekvenserna på nära håll. Stoppa inte ner grejer ur toaletterna som inte hör hemma där. Tusen tack för de här dagarna. Tack själv. Tack så mycket. Jag höll på att göra den där.